Jägersro den här Åbergskvällen 2010. Och upp på banan ska ni titta nu. Borta i svängen efter målet så är ett ekipage som kommer ifrån Laxbro häståkeri. Charabangen dras av Ardenner-hästarna Odin, Albin och Botvid. Kolla så läckra de är. Och kusken, Ingvar Hansson, har till sin hjälp Mikael Melin. Kuskarna på väg ur det här härliga ekipaget. Hugo Åbergs Memorial 2010, Erik Karlsson, Johnny Takter, Konrad Lugauer, Joakim Lövgren, Hugo Langeväg junior, Pietro Gobellini, Jerry Jordan, Peter Ingves, Åke Svanstedt, Torbjörn Jansson, Mårten Våge också upp på podiet. Och så får ni också en ros ifrån Paula. Vilket startfält, Daniel? Vi har alla de bästa på plats. Vi har också Harry Rantanen som är tränare för Gobelin i stallet. Varsin snygg ros. Som man kan placera någonstans i stallet på valfri plats. Ska vi naturligtvis också prata lite grann med de deltagarna i Åbergs 2010 om en liten stund. Jerry Jordan, Åke Svanstedt, som har Torvald Palema, favoriten till start i Åbergs 2010. Och så Torbjörn Jansson och Mårten Våge, duon bakom Bini MM. Då är de alla på plats, mina damer och herrar. Det är tid för den officiella invigningen av Hugo Åbergs 2010. Ordet lämnas till vår ordförande Kerstin Pettersson-Brodda.